Great, Eddie. När jag håller musen mot höger så visar den, så drar den allting till vänster. Ja, för jag vill absolut se det här som är ingenting mot höger. Ja, jag älskar att jag kan se bakgrunden mer. Ja, alltså tack Monopoly. Jag vet inte hur jag ska tacka dig för att du visar mer av bakgrunden. Alltså.